På afton, det här är aktuellt ikväll. Han sa nej till kabel-tv. Nu kan han vräkas och han är en bland hundratals andra. Unik dom i högsta domstolen. Men Konsumentverket protesterar. Justitieministern måste gripa in. Stor sympati i Landskrona för sparkade miljöchefen. Omöjligt att driva offensiv miljöpolitik i kommunerna, tycker han själv i aktuellt intervju. Etta på USA-listan. Roxette upprepar Abbas bravad. Möt gruppen direkt i kvällens aktuellt. Och Turkiet. Omstridde premiärministern hoppas på EG-anslutning. Men priset är för högt, tycker de vanliga löntagarna. Inflationen är nära 100%. Reportage i aktuellt. Ja, den som inte betalar avgiften för kabel-tv kan vräkas av fastighetsägaren. Det hjälper inte ens om man är blind eller inte har någon tv-apparat. Det är innebörden av ett utslag i högsta domstolen som därmed ändrar en tidigare dom i hovrätten. Allt fler ansluts nu till kabel-tv också mot sin vilja. En av dem är Taisto Koronen i Hallstahammar. För sin vägran att betala 10 månadsavgifter av 30 kronor kan han tvingas gå från hus och hem. Och han är inte ensam. För en månad sedan vräktes två personer, mor och son, från sina lägenheter i Malmö. De har vägrat att betala 25 kronor i kabel-tv-kostnader som lagts på månadshyran. Från norr till söder i Sverige pågår nu, eller har pågått, rättsliga processer av samma orsak. Och nu står Taisto Koronen från Hallstahammar i tur att vräkas. Det finns det beslut på från högsta domstolen. Han har inte ens någon tv. Och han har struntat i att betala de 30 kronor som hyran har höjts med vid införandet av kabel-tv. Och nu kan han vräkas. De har fått lov att kasta ut. I domen står att de har rätt att vräka dig. Har de gett dig något besked på den punkten? Bolagets sida, nej. Jag har inte hört någonting än. I Jordbro söder om Stockholm bor Sharon Gustafsson. Hon har i 3 år deponerat sin hyresökning på 20 kronor för kabel-tv hos Länsstyrelsen och har därmed undgått hotet om vräkning. Men nu har hon efter en lång kamp förlorat i hovrätten och får betala rättegångskostnaderna. Men hon ångrar ingenting. Naturligtvis inte. När jag gav mig in i det här så förstod jag nästan att jag skulle förlora. Men jag tyckte det var så pass viktigt. Det är så pass viktigt att människor måste kunna få välja vilka massmedier de har i sitt hem. Att människor måste få bestämma själva över hur de vill att hemmiljön ska se ut. Så var jag beredd att ta den här kampen i hopp om eventuellt få segra. Det som jag egentligen skulle önska, det var att det blev någon sorts lagstiftning om att kabel-tv skulle bli frivillig. Hyresgästernas riksförbund har gjort en överenskommelse med de allmännyttiga bostadsföretagen om kabel-tv-kostnadernas fördelning. Kostnaderna för fastighetsnätet belastar, som man säger, på sedvanligt sätt hyreskalkylen. Det vill säga att kabel-tvn höjer hyrorna för alla. Och en eventuell minoritet som inte vill ha kabel-tv drabbas också av hyreshöjningen. Ja, i någon mån. Men förr eller senare så ska ju hela det här nätet ändå förnyas och bytas ut. Va? Så att det är ju ytterst marginellt egentligen. En mycket marginell kostnad. Men jag vill understryka att det är varje enskild hyresgästförening som avgör det här. Vi centralstyr inte det från Stockholm, så att säga. Men nu är det ju folk här som inte vill betala den här extra kostnaden och de blir vräkta. Vad gör ni för dem? I princip får det ju inte gå till på det sättet att man avhyser folk för 30 kronor i månaden. Det måste gå att hitta andra och mer förnuftiga lösningar. Och Taisto Koronen fortsätter kämpa. Du tänker inte betala? Nej. Vad kommer du göra då? Ja, vi får se. Om jag kommer fram till Europadomstolen då får de avgöra det. Och reporter här var också Eva Kanger. Ja, vad säger ni på Konsumentverket, Sverker Torslund, om den här domen som ger fastighetsägarna möjlighet att vräka för att man inte vill ha kabel-tv? Jag tycker hovrätten var klokare än högsta domstolen. Så att, vad tycker ni ska hända nu då? Ja, nu finns det ju ett beslut på att den här hyresgästen kan vräkas. Och det är naturligtvis beklagligt. Det är inte meningen att den här rätten att göra en människa bostadslös ska användas på det här sättet.
En tvist om 300 kronor, en regelrätt ekonomisk tvist, ska inte kunna få en sån effekt. Bara därför att hyresgästen har gjort en tabbe. Utan den här rätten som fastighetsägaren har idag, den bör lagstiftaren fundera på om inte fastighetsägaren ska fråntas. Att räka folk för 300 kronor är stötande. Mm. Ni kommer att vända er till regeringen alltså? Ja, det hoppas jag. Vi har i alla fall den uppfattningen att den här lagen, det verktyg som hyresvärdarna har, och det är ju inte vilken hyresvärd som helst, det är ju ett stort allmännyttigt bostadsföretag biträtt av sin riksorganisation som har gått på den här ensamma personen. Den här rätten bör alltså fastighetsägarna inte få behålla om de missbrukar den som de har gjort. Men som det nu är så tvingas man ju mot sin vilja in i kabelsystemet även om man inte vill det. Är det rimligt det alltså? Lagen ger inte hyresgästen någon som helst rätt annat än det som han kan skaffa sig i förhandlingar, så som Hyresgästernas riksförbund påpekade här. Men det blir ju en sorts kollektivanslutning då? Ja, det kan man säga. Och meningen med de avtal som man har träffat centralt är att om man nu ansluter en fastighet till kabelnätet, så ska de som inte vill ha det slippa att få in de här extra kanalerna i sin bostad. Och för att koppla tillbaka till det som vi såg först, så är det så att i Sharon Gustafssons fall, där tvingas hon att få de här kanalerna in i sitt hem fast hon inte vill ha det. Hon har alltså inget val att avstå varken från kostnaden eller från de här extra kanalerna fast hon vill det. Och det ska man kunna slippa. Så är den centrala rekommendationen avfattad, att man ska inte behöva få extra kanaler om man tycker att det stör ens hemliv och barnas studier och annat sånt där. Men så är det inte nu alltså? Så är det inte nu. Och gör man bort sig så kan man åka ut idag. Det bör ändras. Tack för att du kom hit. En som har åkt ut eller är på väg ut är ju den uppsagde miljöchefen i Landskrona, Högny Hansson.